31-51 eller 41-46? Moa säger, om a är lika med 6 och b är lika med 20 så har ekvationen 2x plus a är lika med b. Lösningen x är lika med 7. Ska vi titta. A är lika med 6, b är lika med 20. Så ekvationen är 2x är därmed a är lika med b. För 2x är därmed 6 är lika med 20. Så vi drar båda led med 6. Så har vi den är 0. Så 2x är lika med 14. Dividerar vi med 2. Dividerar vi med 2. Så x är lika med 7. Är detta sant? Jo. Ge ett exempel på ett tal a och ett tal b. Så att ekvationen 2x plus a är lika med b har lösningen 3. Ja, så har vi x är lika med 3. Kan vi ta, här är b. Så har vi 2 multiplicerar med 3. Och därmed a är lika med b. Så har vi 6 och därmed a är lika med b. Så om vi säger a är 3. Så om vi säger a är 3. Så b är lika med, vad blir det? 9. Så kan vi säga 2x är därmed a är lika med b. Så har vi a är lika med 3 och b är lika med 9. Om vi tar a är lika med 10, b måste vara 16. Så, vad säger det? Ge ett exempel på ett tal a och ett tal b så att ekvationen 2x plus a. Ja, jag gav två exempel redan. Ni får väl titta på annat. Ett annat är när a är lika med negativ 5 så b måste vara 1. Så, olika. Er en bok så har de använt a är lika med 4 så om a är 4 där. Så 6 plus 4, b måste vara 10. Ja, det finns olika. Jag gav 1, 2, 3 exempel. Ni får hitta på något annat om ni vill leka med den här uppgiften.